Så, här kommer en till liten video om kursplanering Go, ett planeringsverktyg som utnyttjar Google Spreadsheets och Google Calendar för att göra bra grejer. Om du vill göra en egen variant av det här så får du gå till kalkylbladet, gå in i arkiv eller file och sen välja Make a copy, skapa kopia tror jag heter på svenska. Så får den heta någonting fint, min egen planering kanske. Och spara. Då får du något som du själv kan redigera i. För det här originalbladet äger jag. Ska vi se. När den laddar in så kommer det så småningom dyka upp en ny meny här uppe. Och när man vill köra någonting därifrån får man godkänna saker som kan se lite läskiga ut. Och sånt bör man förstås alltid läsa igenom noggrant innan man godkänner. Så, här har vi då planeringsverktyg. Det börjar med, eller, de viktiga delarna i det här är starttider för lektioner, sluttider för lektioner och rubriker för lektioner. Sen kan man ha beskrivningar i olika kolumner här. Man har samlat olika delar av den beskrivning man vill dela med eleverna. Det här kommer sen, när man har fått ordning på det, dyka upp i en Google-kalender som man kan dela med eleverna. De får en länk eller motsvarande som de kan lägga in i sin telefon för att få påminnelser eller se vilka läxor man har eller gå tillbaka till förra lektionen och kolla på länkar till någon genomgång eller vad man nu har för någonting. Huvudgrejerna gör man här, eller alltihopa, gör man här inne i kalkylbladet. Och det här är ett kalkylblad där jag kan kopiera, skriva formler, kopiera in från annat håll, flytta saker och så vidare. Ska jag göra ett par exempel här för att se. Jag skriver in en ny lektion 2021-06. Jag vet inte, vi gör till och med så här. Jag tar lika med onsdagslektionen plus 7. Så råkar jag veta att plus 7 lägger till 7 dagar. Så då har vi liksom nästa veckas onsdagslektion ligger här. Och så säger jag att den är lika lång som förra onsdagslektionen. Så kopierar jag formeln som finns här ovanför. Så att jag får liksom en timme senare så är klockan så här mycket på onsdag. Jättefint. Den här lektionen kan vi kalla för reservlektion. Det är bra att ha sådana ibland. Och sen fyller man i den planering man har med beskrivningar och grejer. Här till exempel, vi repeterar en målsättning med lektioner. Efter den här lektionen ska du vara säker på blockräkning. Och så kanske vi har länkar med genomgångar. Länk. Fyller i de sakerna och de här grejerna kan du förstås kopiera över till andra planeringar för andra klasser om du har samma kurs med många klasser och sånt där. När du känner dig tillräckligt klar så markerar du ett antal rader. Vad du vill i kalkylbladet egentligen, det är raderna som är viktiga. Så de här fyra kanske vi är klara med, då markerar vi fyra rader på det här viset. Och sen här uppe, skapa eller uppdatera valda kalenderhändelser. Klick. Då säger den här först, och det här kommer du också råka ut för första gången du kör skriptet. Behöver behörigheter? Vill du fortsätta? Ja, jag vill fortsätta. Här är mitt konto. Det här är farligt, säger de. Det här är inte godkänt av Google. Nej, jag vet. Gå till avancerat och sen får jag gå här till unsafe. Den vill hantera kalkylblad, den vill hantera kalender och sen så vill den visa HTML-grejer. Yes, det vill jag. Det här är en behörighet som du kan ta tillbaka sen om du vill. Du kan kolla i källkoden om du känner dig orolig förstås. Det här är sånt som man normalt sett inte ska ta lättvindigt på. Då ska vi se. Jag undrar om det här skriptet kör eller vad som händer. Men vi testar igen. Här. Skapa eller uppdatera valda kalenderhändelser. Skapa den här en kalender för det fanns ingen tidigare skapat för den här planeringen. Så, nu har jag skapat en kalender. Och lagt till i min Google-kalender. Här ser vi att det dyker upp kalender-ID. Det behöver man inte alls använda själv eller sådär. Och här dyker upp ID för varje lektion. De här ska man inte hantera själv utan det sköts av skriptet som står i någon kommentar här. Då kan vi se här om vi hoppar över till min Google-kalender och laddar om. Så tar jag bort visning av min privata kalender. Så finns det en här som heter planering 1. Om jag markerar den och går till rätt månad. Så ser vi, här har vi introduktion, repetition del 1, repetition del 2, sannolikheter. Klickar här så har vi den beskrivning som jag gjorde här i min planerare. På det här viset. Om jag vill ändra på någonting, säger att oj, vi måste ha en till
lektion här ju. Då tar jag och säg, bara flytta ner det här ett steg. Tjoff. Kopiera den här på det viset. Och sen så säger jag, ta den här raden, uppdatera. Tjoff. Och går jag över till kalendern nu så är torsdagslektionen också repetition del 2. Så fyller jag på med nya grejer här då. Vad det nu kan vara. Fortsätter med samma mönster som ovanför och fyller på grejer. Det är egentligen det. Vad kan man säga mer? Jo, men de här rubrikerna som finns i planeringen. Här står det då målsättningen med lektionen, kolon. Och sen länkar. Var det inga länkar? Nej, jag kopierade inte länkarna. Inte på den. Så här har vi länk. Du kan ändra de här till vad du vill. Så det här kanske är boksidor istället. Sidor i boken. Eller kolla särskilt på. Testa dig själv kanske. Ja, som något avsnitt. Så kan vi skriva in någon länk här också. Om du utökar eller ändrar antalet kolumner med beskrivningar så får du ändra här uppe också. Första kolumnen med beskrivning är 6. Om man räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skriver en 8 här istället. Och sen så vi tar och uppdaterar rubbet här. Uppdatera. Chop, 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 chop. Kommer att skapa 4 nya lektioner och uppdatera, testa att uppdatera de 4 som redan fanns. Så kan vi se hur det ser ut. Grått här spelar ingen roll. På det viset ser det ut nu. Har vi fått nya lektioner. Och vilken var det som hade testat dig själv? Det var här torsdagslektionen 10 juni. Då dyker det upp här, testa dig själv avsnittet. Det syns inte på de andra för det var testa dig själv avsnittet tomt. Inte bara med sånt som faktiskt har något innehåll. Det är det. Som här ligger själva planeringen. Här ligger schemat. Och sen så trycker du på en knapp här uppe för att för att pusha ut det till en Google-kalender. Nästan klart. Jag ska visa ett par saker till. Här har vi en lördagslektion. Den tycker jag är taskig. Jag markerar den raden och sen trycker jag radera. Klick. Och då försvinner den. Jag kan se att ID:et försvinner här och även här borta från lördagslektionen. Om man tänker att nu är jag lekt klart. Jag vill ta bort alltihopa och börja om. Eller någonting. Ta bort hela kalendern. Så finns det en knapp för det också. Den kommer jag inte klicka på nu. Det finns en länk här. Om du tycker att det här är intressant och vill lära dig mer om det så kan du gå till den här webbsidan. Det här är projektsidan som jag satt upp för kursplanering Go. Här finns det en länk till kalkylbladet som används. Och till videon som visar hur det här funkar. Och här kan du lägga in ärenden. Det här var knasigt, det här var svårt att förstå. Jag tycker att det här borde finnas med också. Du behöver skaffa ett konto på det stället som heter GitHub. För att komma hit eller kunna göra saker, github.com. Men håller man på med programmering eller utveckling vill man ha ett konto där i alla fall. Det är gratis och kul. Alla är snälla där. Det var det tror jag. Det här är fortfarande liksom beta-test. Beta-version betyder att det finns saker som är oslipade. Om du ändrar på de här, redigerar i lektions-ID för hand till exempel, ändra någonting så kommer du få fel med delen när du kör saker. Så att, gör inte det. Ja, någorlunda, eller ganska oputsat, men saker fungerar och är användbara i alla fall. Hoppas att det är användbart på något vis. Vi hörs och ses. Hej!